Nej, det vet jag inte om det blir något. Jag var tänkt. Jag kunde ju sagt, men jag var så skojad. Det kan jag inte förstå. Det kan jag inte. Vill du inte sitta där nere? Var ska jag sitta? För det finns ingen plats. Oj. Jag kan inte säga. Jag får säga. Jag är fortfarande lite orolig för att det ska gå som jag har hoppat, så... Thank you.
Eders Majestät, mina damer och herrar. I egenskap av ordförande i Max-laboratoriets styrelse hälsar jag er alla varmt välkomna vid invigningen av laboratoriets nya solvärmeaccelerator Max 2. En särskild och varm välkomsthälsning vill jag rikta till lokalen. Vi uppskattar alla mycket att Eders Majestät åtagit sig att berätta denna kritikenskap. Vi är också mycket glada över att kunna hälsa välkommen vår landshövding, Ann-Katrin Wahlgren, med make Finn. Lunds universitet har visat stort intresse för och beredvillighet att medverka till ett förverkligande av Max 2. Det är därför en stor glädje att kunna hälsa välkommen universitetets främsta företrädare, rektor. Naturvetenskapliga forskningsrådet har tillsammans med universiteten ansvaret för Max-laboratoriet. Jag riktar en varm välkomsthälsning till NFRs huvudsekreterare, professor Gunnar Ökvist, och framför samtidigt på laboratoriets vägnar vår stora uppskattning för det synnerligen sakkunniga och engagerade sätt på vilket naturvetenskapliga forskningsrådet medverkar i tillkomsten av Max 2. Uppbyggnaden av Max-laboratoriet har inneburit betydande investeringskostnader. Den nya elektronacceleratorn med tillhörande byggnad innebär en investering om cirka 200 miljoner kronor. Jag tror knappast det hade varit möjligt att genomföra projektet om vi inte fått ett mycket generöst stöd från Knut och Alice Wallenberg-stiftelsen. Det är därför en stor glädje för oss att idag kunna hälsa stiftelsens ordförande Dr. Peter Wallenberg och dess verkställande ledamot professor Jan Nilsson välkomna. Och samtidigt vill jag framföra att laboratoriets varma tack för sina stöd. Bland invigningsgästerna har vi också nöjet att se andra framstående företrädare för forskningssamhället, stat, kommun, näringsliv och massmedia. Jag hälsar dig alla varmt välkomna. Max-laboratoriet inrättades år 1981. Det föregicks av ett omfattande utrednings- och utvecklingsarbete. Laboratoriet organiserades som en nationell forskningsanläggning för forskning med synkrotronljus och energirika elektroner. Uppbyggnaden pågick 1987 för laboratoriet invigdes. Utvecklingen av forskning med synkrotronljus är dynamiskt. Redan 1989 så började planering för nästa generation av acceleratorer och det projektet gavs namnet Max 2. En internationell utvärderingsgrupp tillsatt av Naturvetenskapliga forskningsrådet gav ett utomordentligt starkt stöd för Max 2-projektet. I rapporten framhölls det bland annat att projektet kommer att bli ett flaggskepp för Sverige i den högteknologiska världen. Universitets- och högskoleämbetet anförde i remissyttrandet till regeringen bland annat att om Max 2-projektet genomförs kommer det att bli ett av de mest avancerade tekniskt vetenskapliga projekt som någonsin drivits i Sverige. I början av 1991 så fattade regeringen beslut som innebar att Max 2-projektet skulle genomföras. Bland annat anvisades 60 miljoner för uppförande av den här byggnaden. Första spartaget togs till 1 februari 1992 av dåvarande utbildningsminister Per Unckel. Beträffande finansieringen så anvisade forskningsrådsnämnden 40 miljoner för själva lagringsringen, den som finns bakom här. Knut Alice Wallenbergs stiftelse anslog 40 miljoner för strålrörs- och kundexperimentell utrustning för Max 2-projektet. Och därmed så var basfinansieringen projektet trygga. Max 2-projektet är, som jag sa, ett mycket tekniskt avancerat projekt. Mot bakgrund av projektets svårighetsgrad är det med stor tillfredsställelse man kan konstatera att projektet genomförts helt inom angivna tids- och kostnadsramar. Att detta har varit möjligt, det beror på väsentlig del på den utomordentligt skickliga personal som finns inom laboratoriet.
Alla här utför sina arbetsuppgifter med stor entusiasm och stort engagemang. Och jag vill till all personal inom AXA framföra styrelsens uppriktiga och varma tack för era nätinsatser. Och därmed överlämnar jag ordet till institutets laboratoriets föreståndare, professor Victor Lindner. Ers Majestät, mina damer och herrar. Det är nästan exakt 100 år sedan röntgen gjorde sin tydliga upptäckt. Röntgenstrålning fick snabbt viktiga användningsområden inom grundforskningen, immaterialvetenskap, medicin och så vidare. Idag är det röntgen att röntgas, att ta sin röntgenprov i tusenårsbegrepp. Röntgen är elektromagnetisk strålning, samma typ av strålning som synkrotronljus, som vi ser på broschyren som vi sitter på i handen. Synkrotron. Namnet kommer från synkrotron som en typ av partikelaccelerator som utvecklas i slutet av 70-talet för högenergiforskning. I en synkrotron accelereras flera partiklar, till exempel elektroner, i en cirkulär bana faktiskt tagit ljusets hastighet. Dessa relativistiska elektroner skiljer ut elektromagnetisk strålning, det är det som vi kallar för synkrotronljus. För högenergifysiker blir synkrotronljus en besvärlig livsrum som satte gräns för ju högre energi som kan uppnås för elektronerna i deras attraktorer. Men vad som är skräp för en person kan vara viktig vara för en annan. Synkrotronljus visar på en nyckel i ljuskällan, inte bara i röntgenområdet, utan också i det bakom ultravioletta området, i det synliga området, vi ser här, och också in i det infrarörda området. I slutet av 60-talet började man använda synkrotronljus för forskning i synkrotroner som avser att göra högfysik. Man arbetar i parasitisk mod, så att säga samla upp skurna på den rike mannens mod. Att synkrotroner som har förträngt vid ljuskällan insågs mycket snabbt. Och i mitten av 70-talet tillsattes en rad statliga federala utredningskommittéer lite varstans i världen, i USA, Japan och här i Europa. För att utreda dedikerade anläggningar för synkrotronljusforskning, det vill säga elektronacceleratorer, som var skräddarsydda för att producera synkrotronljus. Detta resulterar genomgående i positiva beslut, och i början av 80-talet var ett flertal av de kallade andra generationens synkrotronljusanläggningar igång runt om i världen. Sverige fick sitt maximitet i detta sammanhang. Antalet forskare världen över som nu söker sig till synkrotronljuset kunde räknas i tusentals och kom under ett flertal discipliner, fysik, kemi, biologi, medicin och materialvetenskap. Synkrotronljus kan vara kunnat bli i många fall centra för tvärvetenskaplig forskning, till exempel metoder för strukturbestämningar, utvecklade fysiker, adopterat mycket snabbt för exempelvis organiska kemister och strukturbiologer. Men vid samma tidpunkt, som dessa anläggningar kom igång, det början av 80-talet, gjordes nya teknologiska framsteg att generera synkrotronljus med så kallade vicklare och kondensatorer. I vicklare och kondensatorer tvingas elektriska elektroner till snabba oscillationer i ett diodiskt magnetfält. Därmed kan intensiteten, briljansen av synkrotronljuset, ökas 10 000, 100 000 eller mindre om gången. Och det är dessa vicklare och kondensatorer som är hjärtat i vad som kallas tredje generationens synkrotronljuskällor. Och detta för oss till Max 2, föremålet för dagens dedikation. Max 2 är en tredje generationens synkrotronljuskälla. Det är synnerligen avancerat det ni får samman för att skapa en ny forskningsstation. Så vad ni ser framför er till höger är konturerna till strålskydd för Max 2. En elektronacceptor som är ungefär 100 meter i omkrets och där elektronen rusar runt med energi på 1,5 gigaelektroner. Fullt utbyggt så kommer Max 2 att ha plats för 15 strålrör i experimentstationen som helt kommer att fylla ut runt axelgatan i närmare. Elektronaxelgatan Max 2 har nu lagrat strålen, som vi säger, det vill säga att det fungerar. Och uppbyggnaden av experimentstationen kan nu ske i starta. Så detta är det sista tillfället vi har att få in timmar med solen i ett rör på byggnaden. Med Max 2 så är fort en synkrotronljus ljuskälla av absolut världsklass. Det kommer att finnas kvar en handfull faciliteter världen över med samma bestandard. Men det är viktigt att inse
man kan stå blind framgångsrik som dess forskarländer gör. Forskningen kommer att röra sig om konkreta anpassade saker. Fält, material, telefoniska strukturella egenskaper. Och kommer att spänna en rad discipliner inom fysik, kemi, biologi, medicin, materialvetenskap och avancerad teknologi. Vi ser också ha ett tillämpningsområde, exempelvis identifiering av elektroniska komponenter, fabrikation av mikro- och nanostrukturer för sensorer, strukturbestämning av komplicerade biologiska molekyler av betydelse för kvantkartläggning av proteinstrukturer, syntes och läkemedel. Vidare ser man två som en påk på atomerade och molekylära processer i de atmosfäriska biologiska molekylsystem som nu utgör våra vanligaste miljöproblem. Och som ett slutligt exempel kan nämnas det studie av dynamiska förlopp som styr ytterligare två olika fysiska material. Max-laboratoriet har varit i drift i ungefär 10 år och har ett stort antal användare. Förra året 240 forskare från 18 olika länder och representerar samtliga svenska universitet. Utav dessa användare kommer 50% från övriga nordiska länder och 35% från övriga utlandet. Alltså 50% av forskarna i Max-laboratoriet kommer från utlandet. Så samarbetet med internationella forskare är alltså mycket betydande. Och med Max så förväntar vi oss att det internationella utbytet ska ytterligare förstärkas och att svenska forskare blir tillfälle att internationellt samarbeta både här på Maxlab och annorställs ute i världen. Teknologiskt sett har Max 2 varit en utmaning att förverkliga. Jag skulle vilja säga att för den tekniska personalen på det här området är krävande. Vi ser nu fram emot att utveckla spårrör och instrumentering för Max 2. Vi kan också säga att ungefär år 2000 så kommer Max 2 att ha utbyggt till 80-90% av sin fulla kapacitet. Därefter bör Max 2 vara en internationell konkurrenskraftfacilitet för ytterligare kanske 10-15 år. Men redan nu är konceptet för nästa generation av ljuskapatorer vid skrivbordet på dataskärmen. Så låt oss sluta med följande reflektion. Max 1 inleddes för 8 år sedan, idag inleds Max 2. Men min förhoppning är att saknas ting utvecklas så att det tillför oss att vi är tillbaka hit 2003 för att inleda Max 3. Något datum har vi inte satt. Som föreslagare till Maxlab är jag helt tacksam att ni tog tid att komma hit och se fram emot att visa Maxlab och dess nya elektronstation, Maxlator och Max 2 sina dagar.
Den satsning som naturvetenskapliga forskningsrådet och fakulteten har gjort för att bygga upp forskargrupper kring Maxlab har inneburit en väsentlig förstärkning, och det är inte bara inomvetenskapligt. Kunskapen som produceras här kan också ligga till grund för nya tillämpningar inom industrin, där den kan omsättas i bättre produkter, renare miljö och flera jobb. Detta är vad Sverige idag verkligen behöver, och det är angeläget för universitetet och för dess forskare att hela tiden söka medverka till att forskningsresultaten kommer till nytta i samhället. En del av den glädje vi känner idag är ju också glädjen för själva forskningen. För att forskningen genom den här avancerade vetenskapliga utrustningen kan ta nya tag med att arbeta med frågor som de flesta av oss visserligen inte riktigt förstår, och med metoder som vi visserligen inte heller riktigt begriper, men som vi ändå känner förtroende för, eftersom vi litar på att forskarna och förväntar oss att forskarna arbetar för en bättre framtid och hela tiden söker komma närmare sanningen om materiens uppbyggnad. Utrustning för fysikforskning, det handlar om de små partiklarna och de stora beloppen. De sanningar som den här utrustningen avser att ge oss är mycket värdefulla, i betydelse dyrköpta. Men det gläder oss att vi i Sverige har så kloka politiker och beslutsfattare och stödjande personer och institutioner att de fortfarande tycker att det är värt biljettpriset att få vara med på forskningens upptäcktsresa mot världsalltets inre. Jag vill tacka alla forskare, tekniker, finansiärer, byggare, styrelseledamöter och andra som har medverkat till att Maxlab har blivit verklighet i sitt nummer 2, Max 2. Särskilt vill jag nämna Wallenbergstiftelsen, Naturvetenskapliga forskningsrådet, Teknikvetenskapliga forskningsrådet, Forskningsrådsnämnden och naturligtvis ordföranden i Maxlabs styrelse, Lennart Linder Aronsson. Och när vi talar om värdefulla bidrag vill jag också nämna Statens konstråd, som ansett sig haft råd, inte bara med en liten tråd, utan med ett helt rep, ett 40 meter långt rep, ett underbart unikt konstverk av Lars Klen, som vi snart kommer att få njuta av när det kommer på plats. Med allt detta att glädja sig åt kan man inte känna sig annat än kungligt belönad en sån här dag. Än en gång tack från universitetet till alla som har varit delaktiga i tillkomsten av Max 2, och lycka till även i fortsättningen med den lysande forskning som bedrivs här inne. Och nu vill jag lämna ordet till NFRs huvudsekreterare, professor Gunnar Högqvist. Eders majestät, mina damer och herrar. Vi gratulerar idag alla de personer som med hög kompetens och engagemang för projektet med den nya elektronacceleratorn Max 2 i hamn. Men vi har skäl att sträcka oss ännu längre i våra gratulationer. Vi kan gratulera den svenska vetenskapen. Med Max 2 så ger svensk fysik och teknik ett enastående bidrag till den internationella forskningen. Med Max 2 kan fysiker och kemister tränga allt djupare i sökandet efter struktur och funktionssamband hos materia av olika slag. Man kan med fog säga att materialforskningen i och med den moderna synkrotronljusanläggningens möjligheter står inför en revolution. Biologer och medicinare erhåller enastående möjligheter att studera cellens och organismens olika byggnadsdelar, bland annat proteinerna, deras struktur och verkningsmekanismer. Med modern synkrotronljus kan man studera biologiska frågeställningar med en upplösning som vi bara kunde drömma om för några år sedan. Geovetarna får också starkt förbättrade möjligheter att studera mineralers sammansättning och egenskaper, och därmed ge oss en väsentlig ökad kunskap om planeten Jorden.
Man kan säga att max 2 laboratorier, max 2 laboratorier korsar ämnesbarriärerna och ger begreppet tvärvetenskap ett mycket väsentligt innehåll. Men det är inte bara universitetsforskningen som kan tillgodogöra sig de epokgörande möjligheter som maxlaboratoriet ger. Även industrin har bra stor nytta av anläggningen. Den kan öka sin konkurrenskraft genom att hålla sig långt framme inom forskning och utveckling. Max-laboratoriet får därigenom en viktig uppgift i kunskaps- och kompetensutbytet mellan grundforskning och tillämpning. Det är en fråga som har synnerligen hög aktualitet idag. Med den nya acceleratorn Max 2 får Sverige en stor tillgång för många år framåt. En viktig målsättning i arbetet är att ta den internationella ledningen till områden där svensk naturvetenskap och teknik har goda framtidsutsikter. Med sitt delade ansvar för Max-laboratoriets nationella anläggning, Lunds universitet och naturvetenskapliga forskningsrådet, så har det ett gemensamt ansvar för att tillsammans med laboratoriets ledning och forskare söka att uppnå detta höga mål. Forskningsrådet väcker ett varmt tack till alla som bidragit till att förverkliga drömmen om Max 2. Lycka till! Indirekt utnyttjar laserteknologin och faktiskt njuter frukterna av dem
Jag tror att man på goda grunder kan anta att all naturvetenskap och forskning förr eller senare får en praktisk applikation. Det här kan däremot inte ställas som krav från samhällets eller de anslagsgivande myndigheternas sida, eftersom det är, som jag sagt, väldigt svårt att säga vilka dessa applikationer kommer bli i det övrigt som upptäckten görs. Låt mig också citera Nobelpristagaren av ett Eusebius tal vid konferens i Stockholm 1955, där han påtalade, jag citerar, grundforskning för hur människor används för nedsta yttringar och är ett livsverk i ett modernt kultursamhälle. Att Sverige skulle delta i den här verksamheten, det såg Eusebius som en självklarhet, eftersom man ansåg att det var populärt för en kulturnation som våran att söka undan fysiska förpliktelser när det gäller sitt bidrag till utvecklingen. Och man kanske dumt säga att maktlaboratoriet är ett utmärkt exempel på att Sverige inte heller idag sviker sin uppgift i detta avseende. Under den allra senaste tiden så har forskningens roll i samhället debatterats och man har ifrågasatt om det inte är dags att pröva om forskningen på universiteten i Sverige är tillräckligt samhällsrelevant. Bland annat har medicinska forskningsrådet fått i uppdrag att se över olika forskning platser, betyds för behandlingsframsteg och hälsotillstånd under de senaste åren. En sån här utvärdering är säkert både nödvändig och nyttig. Farligt blir det då om man tror eller får en övertro på vår förmåga att beställa praktiska resultat av den naturvetenskapliga grundforskningen. Satsningen inom energiforskningen i Sverige visar hur svårt det är att politiskt styra och på kort sikt erhålla praktiska resultat av en forskning som inte är etablerad och inte har en inre utvecklingskraft. Ett klassiskt exempel är också president Nixons försök på 70-talet att genom stora anslag lösa cancerns gåta, med parallellen att det hade ju gått att sätta en man på månen. Det är det klassiska exemplet på misslyckad forskningssatsning. Jag tror att det är själva kontinuiteten i forskningen och det är djup i forskningen som på det här viset uppstår som utgör grunden på framtidssidan. Vad betyder då grundforskning för ett lands industriella utveckling? Ja, industrin lever ju i en värld av ökad konkurrens, det är ju ingenting. Samtidigt som det har blivit svårare och svårare att göra innovationer, minst en inbilda vi som är industrin, aktiv att det är så. Jag tror att en långsiktig nationell produktiv forskning och utveckling utgör absolut grund för framgång i konkurrerande internationell omgivning. Jag tror att den internationella konkurrenskraften hos ett land beror i hög grad på hur landet förmår utveckla nya, vidareutveckla gamla produkter. Över ingången till Uppsala universitet så står det tänka fritt i stort, tänka rätt i större. Det betyder naturligtvis inte att man tänker mera rätt i Uppsala än i Lund, det är naturligtvis alldeles tvärtom. Utan vi mera ser det här devisen i perspektivet näringslivets relation till grundforskning. Näringslivets framgång är beroende av förmågan att skapa nya produkter, nya företag och till och köpa nya branscher genom att tillämpa kända vetenskapliga fakta, ofta kommer direkt till grundforskning. Här är det finns några lysande exempel på att man har tänkt rätt i detta avseende. Nils Alvall, han utnyttjade kunskapen om små molekylers transport över en membran vid konstruktionen av den konstgjorda djuren. Ett arbete som lade grunden till det medicinsk-tekniska företaget Gamma. Tetrapack grundades av Ruben Rönnfring på uppfinningen att förpacka mjölk i en kontinuerlig process, vilket sedan vidareutvecklades inom företaget genom att tillämpa kunskap om viss värmebehandlings betydelse för hållbarhet och färska livsmedel. Det verkar alltså som att Lund är ett gynnsamt säte för tillämpning av grundforskning och maktlaboratoriet har synbarligen viktigt arbete med allt i detta avseende. Behovet av forskningsbaserad kunskap varierar väldigt starkt mellan olika industrigrenar och varierar naturligtvis över tiden. Läkemedel och elektronik och data avviker ganska kraftigt från övriga branscher med upp till 15-20% med sjukkostnader i förhållande till en total omsättning. För dessa branscher är naturligtvis en stark nationell grundforskning livsvillkor. En viktig faktor i relationen mellan grundforskning näringsliv för uppbyggnaden av en livskraftig infrastruktur. En god forskare, en kraftfull forskningsinstitution
skapas ett snabbt ett gott renommé som gör att man lättare kan rekrytera nya medarbetare och internationella kontakter och lättare genomhållande anslag. Ett så kallat kluster bildas. Lokaliteten är nästan alltid en universitetsmiljö. Om man kommer att se att näringslivet kommer att söka sig till denna samlingsplats av forskning. Alla faktorer som styr lokaliseringen är naturligtvis informationsförsörjningen, bibliotek, seminarieverksamhet och inte minst närheten till samarbetspartner. Industrin lägger sig nämligen där konkurrenterna finns och inte som man skulle kunna tro långt bort från sina konkurrenter. Tillgången till speciella instrument såsom kvantlaboratorier har i samma funktion. Utvecklade centra och kluster. Det finns nu inom ett antal ämnesområden runt om i världen. Grundade för forskningsmässiga förhållanden. Det mest kända är naturligtvis Silicon Valley i Kalifornien. Men jag tror att det är så att vi idag kan börja prata om Malmö-Lund-Köpenhamnsregionen som en funktionell region i forskningsmässigheten. Här finns förutsättningar för kreativt tankeutbyte. Öresundsregionen kan bli ett centrum för forskning och utveckling. Den utökade verksamheten kring marknadsföretaget förstärker naturligtvis den här viktigheten. I Lund märks genom uppbyggnaden av enheter inom Astra, Kurana Sia och Ericsson att den forskningsbetonade nedgraderade respektive elektronik datorindustri har sökt upp ett sånt här centrum för att där bygga upp egna innovativa forskningsidéer. Det här är en mycket målmedveten strategisk satsning på industrins sida. Det gäller därför för staten och det av staten finansierade forskningsråden att skapa och stärka de här attraktiva platserna. Och inte för mycket splitta upp verksamheten och för små enheter som inte har möjlighet att få kritisk massa. Till slut vill jag gärna framhålla att hur väl du en planerad forskning och stora anslag i den del, så är det den individuella forskarens kreativitet som skapar innovationerna. En förutsättning dock för den individuella forskaren är den dagliga stimulansen av vetenskapliga samtal med andra forskare. Det blir allt svårare att göra individuella epokgörande insatser. Men samtidigt är det uppenbart att den individuella intuitionen, syntesförmågan, överblicken även i framtiden kommer att få avgörande. Litteraturen i form av vetenskapliga tidskrifter och så vidare förmedlar forskningsresultaten i en rationell form, förhoppningsvis rationell. Men det här räcker inte långt utan irrationell. Vi försöker irrationell tankeröra och skapa glädje. Jag tror att spännande forskningsprojekt och inte minst stimulerande lärare i form av äldre forskare lockar unga, riktiga studenter till en resa i forskningens värld. Det här gäller både universitetet och tror jag faktiskt också näringslivets forskning och utbildningsverksamhet. Jag tror att det stora antalet forskare och marknadslaboratorier och inte minst den internationella karaktären skapar en önskad forskarmiljö. Laboratoriets forskningsinriktning inom ytfysiken och kring den fysikaliska strukturen av biologiskt material har som jag uppfattar en stor potential, inte bara för grundforskning, utan även för näringslivets tillämpade forskning. Jag vill gärna avsluta med att önska att Max-laboratoriet lycka till och jag hoppas faktiskt att det är det företag som jag representerar för möjligheten att gifta grunden av det verksamheten. Han började med något sånt här och så förklarade han för folket. Och det var det bästa.
matchiga uttalande jag någonsin har läst, och jag tror att de har fått mycket mer intresserade av fysik. Endast gasformiga ämnen kunna brinna. Och när man läser det här så undrar man, det kan inte vara sant, det där är inte särskilt gasformigt, det där ljuset, det är nog rätt så fast och sådär, det blir lite flytande och småningom. Gas? Icke. Man illustrerar detta på ett ganska elegant sätt. Det här kommer tyvärr bara de flesta av dem sen, men jag tror att det är de viktigaste att göra experiment på i alla fall. Så det är kanske inte så att de andra kan få komma över på en institution teoretisk fysik sen och se det igen. Om man äntligen blåser ut ljuset, får vi se att det är för mycket drag här. Så kan man tända det igen? Ja, det kan man inte. Man kan släcka det på den här, det är så med experimenten, men det lyckas inte alltid med grånen. Kan man tända det i bästa fall på den röd som dyker upp här? Så. Utan att närma lågan till. Nu ska vi låta det här brinna, det är så dramatiskt. Vi ska övergå till lite mer dramatiska saker, tänkte jag. Det var ju så att när man läste Arrhenius och bokfulle så kunde ju folk då sitta och läsa på kvällarna och ha ritan slutit och så. Men man måste ju tända sitt stearinljus. Tändstickan var icke uppfunnen. Så hur tände man det här? Ja, det gjorde man med hjälp av gudstiden. Naturligtvis elden slog ner så där någonstans så bevarade man elden. Jag tänkte att vi skulle göra det här med gudstiden lite sådär, lite enklare. För den stora och förlösande uppfinningen är ju inte som möjligen de här vi har talat om senaste året, det är ju elektrisen. Va? Det är ju en av de mest fantastiska uppfinningar vi har. Och vi ska använda oss av elektrisen här för att ge en tändande gnista. Och då behöver jag en assistent, och en sådan har jag tillfället placerat på rätt plats här. Det som står här är en bandgenerator, det är alltså en stor apparat som kan ge en massa våg, massa spänning helt enkelt. Ni kan föreställa, ni som är fysiker, föreställa oss ett vattenfall som är jävligt tyst. Och spänningen motsvarar högt på det här vattenfallet. Här får vi några 100 000 volt. Och eftersom jag efter den här frågan inte har så mycket för mig eftermiddag så tänkte jag jag kan vara lämplig försöksperson. Jag kommer nämligen att nu ladda upp med några 100 000 volt här och dela ut stötar. Då behöver man först ett par bra kängor och sen en bra anslutning. Så ska man se till att man har jordat, är man inte det så blir man jordat efteråt. Fast på något mer permanent sätt. Då har vi bensin här, vi har en sked och vi har en assistent. Den här sked kommer att värmas. Man får ju fuska lite grann, det är dock plåga sig. Ja, men om du inte hade bestämt 10 000 redan, då kan du då värma skeden. Men man får väl glugga den på något sätt. Vi ska se om den blir lågorna varm. Så någonting, kan du hålla den nu? Kan du hålla den? Så häller vi på bensin. Jag hoppas att det inte börjar brinna för mycket. Och sen ska jag ladda upp mig här. Det gör jag nu. Hör på uppladdningen jag till. Och efter till ett tag här när jag har sådär några miljoner volt i mig. Några 100 000. Då ska vi se vad som händer. Ja, ta en stund till. Det är också så här att det svettas för mycket där ute av nervositet. Och då blir det fuktigt i luften och då fungerar elektriska experiment alltid lite sämre. Han, det där är en väldigt fin högspänningsoperator.
transformator kan man säga. Det ger hög spänning, högfrekvent hög spänning. Lite grann som gamla bilars tändstockar som man kan ha väldigt mycket roligt med. Man kan ha ännu mycket roligare med. Men den är väl intrimmad så ger den ungefär 1 miljon volt. Och Tesla han skaffar sig några sådana här, alltså vad är det större som gav 1000 miljoner volt. Fotograferar han sig själv sittandes med gnistorna runt omkring. Och det sprutar de alldeles i fallerinnan. Och så distribuerar man ut och visar vad uttalet är. Och som ni vet ut så har vi större delen av världen just växelspänning, trots Edison. Vi ska sätta igång den här, och sprakar och lånar lite grann så småningom här. Och sen ska ni se att detta kan man då använda för att tända lysrören. Vill jag nog ha bort det ljuset där, för det är inte mig vi ska titta på, utan på experimenten. Forskaren måste böja sig på upptäckten. Vi ser hur det går här. Laga på Uppsala, så. Och när du närmar mig här så kan jag alltså ta spröden genom kroppen, säger jag för att imponera på det. Och tända lysröret, inte min magiska kraft, utan på grund av att han är väldigt stor spänningsskillnad mellan den ändan och den ändan. Och trots detta, så ska vi se om vi kan bli fjol i den här. Jag ser det bara ni som är närmast. Så kan jag alltså mycket väl stå på de här gnistorna på några 100 000 volt i mig. Och helt utan att på något sätt gå åt. Men mest imponerad är att det är lys. Men ni sitter där bak ser ni ingenting av det där ljuset. Gör det. Jätteroligt. Du kan tända igen. Sådär. Ofarligt är det. Och jag har precis lagom för en lös besättning nu. Och det blev hon väldigt ledsen att jag tog kurslarna på det här vad jag sappar av. Men det offrar man inte på sånt här tillfället. Från denna enkla typ av ljus, de elektriska ljusen, så ska vi nu gå till laser. Det finns en liten laser här. Den är inte så liten heller, den är så pass kraftig så att man inte bör titta rakt in mot den. Om vi nu får bort allt ljus, så kan åtminstone ni som sitter närmast här, tror jag, se de här ljusstrålen som går genom vattnet. Och om jag bara säger tillräckligt högt och ofta så tror ni i alla fall att ni ser det. Det är ett av föreläsarens bästa knep att vid lämpligt tillfälle höja rösten och inbilla studenterna som har begripet någonting. Ljuset skickas ut här, går genom vattnet. Det som gör att vi ser den, det är helt enkelt, här visar hur rent blodad vattnet är, eller rättare sagt, hur orent det är. Här har tagit direkt på kranen, och det som gör att vi ser ljusstrålen fast den går framåt och ser den från sidan, är att skiten i vattnet. Så att den här reningsverksföreståndaren finns här också, så kanske ni kan tänka på det för nästa gång. Det finns en kopp placerad här. Och den koppen kan man dra ut. Det kan man göra av flera skäl. Det skäl som jag tänker använda det för det är för att visa hur man kan få ljuset att rinna ut. Det är någonting som vi inte har tänkt på här på synkrotronen. Det är mycket oerhört besvärliga anläggningar för att liksom smyga ut ljuset bakvägen. Det är enklaste sättet att låta det rinna ut med vatten. Så det vi drar till att fylla apparaten med vatten. Och så när det är dags att tappa av synkrotronljuset var man nu korken så här, och då händer följande. Ljuset, om ni håller ögat där nere och här uppe, följer med vattenströmmen ut. Och på så vis kan man samla upp ljuset och ha det här i hinken sen, och om man skulle behöva lite ljus någonstans, så är det bara till att fylla på det här sättet. Det tar en stund när det rinner ut här. Och så småningom får man flytta den här, det har någonting med tyngdkraft och fallhöjd och så. Det ska jag inte berätta om idag, men idag ska jag bara berätta om ljus. Det här kan man säga var en kort introduktion till vad forskare har gjort med ljuset genom tiderna. Men naturligtvis är det ju så här, det är ju ungefär som när man förr gick i skolan. Så fick man lära sig att först hittade vi på några möblerna som parade vissa med varandra. Och så skulle det kanske små hästar och sådär. Och så kom människan som naturens höjdpunkt. Det är möjligen en idé som biologer har övergivit idag. Jag vet inte, och låta det vara osagt att det finns forskare som behöver fortfarande hållet kvar. Men i det här fallet kan vi se en klar utvecklingslinje. Från Paradays enkla stearinljus, över bandgeneratorns elektris, via Tesla-spolens lysrörskapacitet och Larssons röda ljus som dinner ut vackert, fram till det mest häpnadsväckande av alla former av ljus som finns, synkrotronljuset. Denna anläggning som finns här borta. För att kunna sätta igång den så behövs det med en professionell experimentator. Jag är bara teoretisk fysiker. Och eftersom vi har en professionell experimentator här så kanske jag får lov att be er majestät komma hit och genom att trycka på den här knappen här igångsätta hela apparaten. Och nu gäller att vi håller i stolarna. Tack så mycket.
reaktor, mina damer och herrar. Då har vi kommit till det stora momentet. Meningen att jag ska inviga max 2 av reaktorer. Och som vi alla förstår så kommer det bli en stimulerande och intressant arbetsplats för forskarna. Och därmed klarar vi samma invig. Det är den första i Skandinavien i sitt slag och den har kostat 230 miljoner kronor. Frågan är bara vad den ska användas till. Titta, här står en manik som ser rätt konstig ut. Det är en jättestor mojäng med en förnicklad strut. Här är kugghjul och propeller så vitt jag kan se. Kanske du kan vara så hygglig och förklara vad det är. Med hjälp av den här acceleratorn så producerar vi då synkrotronljus. Och ja, det är en slags ljus med vars hjälp man kan göra materialundersökningar. 230 miljoner kostar max 2 fullt utrustat. Ett rikslabb för ytfysik. Elektroner skjuts in i en rund bana med 90 meters omkrets och accelereras upp. Och när det har gått några varv så produceras ett synkrotronljus. Ett mycket starkt ljus som innehåller alla våglängder från radiovågor till röntgenstrålning. Ibland är man intresserad av ytegenskaperna. De kan vara viktiga i många sammanhang, till exempel när du fogar ihop material eller du arbetar med halvledare. Eller också kanske man är mer intresserad av vad som är inuti, alltså hur atomerna sitter konfigurerade. Vi kan tänka oss proteinkristaller eller någonting annat. Sen man kommer ner på ett plan där det inte ens ska titta på mikroskop då? Nej, den optiska ljuslängden räcker inte till där, utan då gäller det att skaffa sig en lampa som lyser med en massa olika våglängder. Och det är själva motiveringen för att vi bygger den här apparaten. Ja, tack, tack snälla professor. Men jag vill veta vad det är för en apparat. Ja, det är en sån här fråga som ställs ibland. Jag tror att nyttan av att hålla på och forska och penetrera olika områden, den är inte så snabb och omedelbar. Vi kanske är lättare att förstå om vi ser vilken nytta vi hade av vad våra far och farföräldrar gjorde. Som var med och grundade de stora företagen mellan 1870 och 1930. På samma sätt måste vi se till att kunskap, forskning och utbildning vidareförs till senare decennier. Så allt det här tar ganska lång tid, det som görs. En del saker kanske kommer inom kanske något decennium, men framförallt är det en satsning på lång sikt. Intresset för MaxLab 2 är mycket stort. Det är redan inbokat flera månader framåt, inte bara av svenskar. Men som sagt, resultaten från elektronacceleratorn lär vi få vänta på. Och idag invigdes... Thank you.
Thank you.
Thank you.
My glasses.
Thank you.